Hej och mycket varmt välkomna till det här lilla mini-webbinariet där vi ska avhandla en mycket aktuell fråga. Nämligen, hur ser arbetsskadeförsäkringsskyddet ut när jag jobbar på distans eller jag jobbar hemifrån? Jag heter Per Winberg och jobbar till vardags som utbildningsledare på kommunikationsenheten på AFA Försäkring. Och med mig har jag Sofia. Jag heter Sofia Tengedal och jag är försäkringsspecialist för TFA på AFA Försäkring. Ja, och på senare tid så har det ju hänt en hel del saker som liksom sätter fokus på den här frågan. Vi har haft de senaste åren en teknisk utveckling förstås. Med hjälp av laptopar och mobiltelefoner så är det idag tekniskt möjligt att jobba hemifrån, i alla fall för en del av oss. Vi har också möjligen en delvis förändrad arbetsmarknad och en förändrad attityd till det här att jobba på något annat ställe än ordinarie arbetsplats. Och så förstås det som har satt frågan i fokus på allvar, nämligen coronapandemin, då vi i många fall har blivit nästan tvingade eller beordrade att jobba hemifrån. Men då kommer vi till själva kärnfrågan, Sofia. En fråga som vi får allt oftare nu menar då. Hur ser försäkrings... Är jag försäkrad när jag jobbar hemifrån? Ja, det korta svaret på den frågan är ja. Vi är försäkrade även när vi jobbar hemifrån. Jaha, och det korta svaret säger du. Det liksom antyder att det finns ett längre svar också. Ja, det gör det ju. Och tanken med arbetsskadeförsäkringen, både då den lagstadgade och TFA, alltså trygghetsförsäkringen vid arbetsskada, är att den som arbetar utsätts för större skaderisker än vad man gör på fritiden. Och det finns ju alltså då ett skyddsintresse som riktar in sig på de här arbetsriskerna. Och det som avgör om en skada ska bedömas som en arbetsskada, det är alltså vilken anknytning, vilket samband som skadan har då med arbetet. Så att om skadan inträffar på arbetsplatsen, under arbetstid, ja då är ju anknytningen till arbetet stark och då omfattas ju också de flesta skadorna som händer. Och här har ju också arbetsgivaren en god möjlighet att se till att arbetsmiljön på arbetsplatsen är både trygg och säker. Om arbetet däremot utförs på andra platser och andra tider, som till exempel i hemmet, ja då kan ju gränsen mellan i arbetet och på fritiden vara otydlig. Och här måste man ju då bedöma om skadan har anknytning till arbetet eller inte. Och för att då ett skadefall ska anses ha ett samband med arbetet så krävs att skadan har ett tydligt orsakssamband med det arbete som utförs för arbetsgivarens räkning. Som till exempel om man snubblar över datasladden då när man reser sig upp från skrivbordet eller från köksbordet om det är där man sitter och jobbar. Däremot så gäller inte TFA om när man skadar sig i hemmet i största allmänhet. Till exempel om jag bränner mig när jag kokar kaffe i köket. Och även då om det här skulle ske under fastställd arbetstid. Man har ju alltså samma skydd i hemmet som på arbetsplatsen när man utför sina arbetsuppgifter. Men ett svagare skydd när man är sysselsatt med mera vardagliga saker kan man säga. Okej, men nu har vi haft en situation här under ett halvårs tid och kommer kanske att ha det under avsevärd tid framöver också där vi har inte valt att jobba hemifrån egentligen utan måste eller är beordrade eller hur vi nu ska uttrycka det. Påverkar det här någonting att det är inte jag själv som sitter hemma och jobbar för att det är praktiskt av en eller annan anledning utan måste? Nej, det gör det egentligen inte utan att TFA gäller på samma sätt ändå. Försäkringen ser ju likadan ut. Och inte heller det att jag pratar inte om en dag här och en dag där utan månader i sträck kanske. Mm. Nej, det gör egentligen ingen skillnad. Nej. Den gäller på samma sätt försäkringen. Mm. Du gav några exempel här så att det viktiga är kanske inte var jag är någonstans utan vad jag har och vilken anknytning det har. Just det. Mina ordinarie arbetsuppgifter. Mm, det stämmer. Nu under de senaste månaderna har vi sett fler sådana här ärenden komma in till oss? Ja, alltså vi har sett en liten ökning, inte särskilt stor, men vad vi framförallt har fått är mängder med frågor kring hur hemarbete gäller, om man är försäkrad, om man jobbar hemma och så vidare. Så att det har kommit både från arbetsgivare och arbetstagare. Mm.
Det kan jag förstå. Mm. Men det är alltså ingenting som har förändrat synsätt eller praxis om du så vill? Eller? Nej, så är det ju inte, utan vi följer ju den rättspraxis som finns på det här området. Och vi har ju samma arbetsskadebegrepp som man har i arbetsskade för den lagstadgade arbetsskadeförsäkringen. Och det är det vi har att förhålla oss till. Mm. Men Sofia, du var inne på det här med vardagliga sysslor. Jag tänkte, jag går till mig själv, sitter jag hemma och jobbar och telefonen ringer, så har jag en viss vana att resa mig och börja spankulera omkring i lägenheten. Och då kan jag ju både snubbla och halka och trampa på allt möjligt. Har vi det till en arbetsskada då? Ja, det måste man ju säga att man har, därför att man kan ju inte kräva att bara för att man jobbar hemifrån så måste man sitta helt still när man tar ett arbetssamtal. Utan har jag ett pågående arbetssamtal, jag rör på mig samtidigt och snubblar över någonting, så får det betraktas som en arbetsskada. Mm. Men så fort jag lämnar bostaden, om jag går ut och hämtar posten eller någonting sånt här? Då... Ja, då är ju inte det arbetsrelaterat längre. Nej. Så då skulle du inte omfattas av försäkringen. Ett telefonsamtal? Ja. Hämta posten? Nej. Nej. Här. Ja, då börjar... inte privata telefonsamtal. Såklart. Inte privata telefonsamtal, nej. På jobbet får vi ta pauser, raster och så. Mm. Är det okej på samma sätt hemifrån? När du är på jobbet, så länge du håller dig på din arbetsplats så kan man i princip säga att man omfattas av försäkringen. I hemmet så måste du ha sysselsatt med dina arbetsuppgifter för att du ska omfattas. Mm. Det var det du uttryckte tidigare, att med svagare skydd när man är sysselsatt med vardagliga saker. Ja, precis. Mm. Okej, okay. Inte några pauser, inte några raster, inte, och därmed inte vara automatiskt försäkrad i alla fall. Då. Något annat som har trätt fram under den här tiden, eller ja, någon fråga som är extra vanlig kanske? Ja, någon fråga som vi har fått kanske, ja, om man bara ska kila ut, om man jobbar hemifrån och bara ska kila ut och kanske handla någonting, lite fikabröd eller snus eller någonting sånt där, omfattas man då av försäkringen? Och det gör man inte. Men det skulle man heller inte göra om man var på sin arbetsplats och stack ut och handlade någonting. Jag har förstått det som att det riktigt intressanta är så att säga vilken mössa jag har på mig. Är det privatpersonsmössan eller är det den anställdes mössa? Liksom? Ja, så skulle man kunna uttrycka det. Ja. Tack så mycket, Sofia. Det här ämnet har vi naturligtvis inte sett slutet på utvecklingen av ännu. Vi lär fortsätta att få frågor, och om man nu har frågor, är det okej att man vänder sig till med dem då? Självklart, det är bara att kontakta oss, mejla eller ringa, så ska vi svara så gott vi kan. Och även om man är tveksam då till om skadan är en arbetsskada, så anmäl den till oss så vi får pröva händelsen. Och det gör man ju enkelt på webben. Tack för att ni tittade.